Berta. Du är en härlig maskin, en arbetshäst av stort format, så stor och stark och fin. Berta, gamla Berta, vilken tur att du finns. För vad vi än ska tillverka, så fixar du det alltid, fixar du det alltid. Du är vår bästa kamrat. Varje liten knapp blinkar varje natt, och din dator jobbar flitigt. Många de tror att du är en person, och det verkar ganska troligt och roligt. Berta, gamla Berta, vilken tur att du finns. För vad vi än ska tillverka, så fixar du det alltid, fixar du det alltid. Du är vår bästa kamrat. Den här veckan på Förenade Pryl och Pinal tillverkar Berta pussel. Ted stoppar in en bild i ena änden. Och Berta delar upp den i bitar. Roy kollar att pusslen blir bra. Molly lägger dem i kartonger. Och Fanny packar kartongerna. Synd att ha isär en sån fin bild. Men det roliga med pussel är ju att sätta ihop dem igen. Vad gör man när man har satt ihop dem då? Har isär det och börjar dem från början igen. Verkar fånigt tycker jag. Det är hål i det här. Du menar att det fattas en bit? Precis. Ted. Stäng av, Berta! Här! Titta! Ja, visst fattas det en bit. Precis där i mitten. Förlåt. Nu kommer vi aldrig hitta pusselbiten. Och varför inte? Vi vet inte hur den ser ut. Det var en bit från trädet som fattades. Men vilken av dem? Det var ett stort träd. En bit med löv och grenar på. Om det fattas en pusselbit så är den kvar i Berta. Kom igen nu, Berta. Var har du pusselbiten? Jag kan inte se den. Ted, stoppa in en ny bild. Då kanske den saknade bilden kommer ut igen. Bra idé, Roy! Biten som saknas kommer från den här bilden. Så håll ögonen öppna nu. Kom igen nu, Berta. Det fattas en bit från den här också. Va? En bit av himlen. Var? Där uppe. Förlåt. Först en bit av trädet och nu en bit av himlen. Undrar vad Berta håller på med. Hemskt mystifikt. En riktig pusselgåta. Just det, Fanny. Där sa du något. Åh, men så bra. Hur många pussel har Berta gjort idag, Fanny? 10 per kartong. Där har vi 40. 4 i den här. Det blev 44. 2 här. Allt som allt 46. 46. Roy, fattas det bitar från flera pussel? Vet inte. Jag tittar inte på alla. Jag tror jag börjar fatta. Och jag slår vad om att det fattas bitar från de flesta pusslen. Få höra nu, Berta. Hur många bitar har du tagit? Fantastiskt! Hon har skapat en ny bild med alla de saknade bitarna. Inte visste jag att Berta gillar pussel. Du vet vad det betyder, va? Vi måste öppna alla kartongerna och sätta ihop varenda pussel för att få veta vilka bitar som fattas. Åh, nej. Det kommer ta evigheter.
Vi kan inte låta dem säljas om det fattas bitar. Det är bara att sätta igång. Bättre än att paketera. Och bättre än att stapla. Berta, hur kunde du? Uppe i kontoret förbereder fröken Knack och herr Vimmelman för hantverkarna. De täcker in möblerna med lakan så att de inte ska få färgfläckar. Bra gjort, allt är täckt. Var är dekoratörerna? De borde vara här nu. Telefonen ringer, direktör. Ja, jag hörde, fröken Knack. Var är telefonen? På ert bord? Nej, på golvet någonstans. Var någonstans, fröken Knack? Ja, det minns jag ju inte. Ja, vi måste ju hitta den och svara. Det kan vara viktigt. Kära någon, den är nog under det här stora lakanet. Ja, okej. Ingen panik, fröken Knack. Så här gör vi. Jag köper in under den här ändan och ni i den andra. Den som först hittar telefonen svarar. Ja, den fröken Knack. Hallå, ja, där är direktören, ja. Jag förstår. Ja, det var ju synd. Ja, tack för att ni ringde. Adjö. Var är ni, fröken Knack? Här borta, direktören. Vem var det? Dekoratörerna. Vad ville de, direktören? De ville tala om att de inte kommer idag. Åh, kära någon då. Är det någon som vill ha en kopp te? Ja, tack, frukopp. Men på undervåningen är man för upptagen för att ta en tepaus. Jag tror att nästan hela det här pusslet saknas. Nej, jag är säker på att bara en bit från varje fattas. Du är helt enkelt dålig på pussel, Fanny. Titta, jag är klar med mitt. Har du hittat den saknade biten? Nej, men hålet där den ska sitta. Förmannen herr Dreber tror att de bara roar sig. Åh, vad gör vi här då? Leker? Nej, herr Dreber. Vi letar efter saknade pusselbitar. Vi måste gå igenom alla de här lådorna. Och de där. Och de där också. Det kommer att ta evigheter. Och varför saknas det bitar från pusslen? Berta har tagit en bit från varje för att göra en egen bild. Aha, jag förstår. Berta har uppfört sig illa igen. Uppfört sig illa? Hon gillar pussel bara. Det är allt. Det här går inte. Det kommer att ta hela veckan. Och Berta är så förtjust i pussel så låt henne pussla. Jättebra idé, herr Dreber. Varför tänkte inte jag på det? Ja, det är det som förmän är till för. Inne på sitt kontor arbetar herr Q och hans assistent Tulsa med att konstruera en maskin som kan måla om fabriken med otrolig fart. Kommer du att gå, herr Q? Ja, utan tvekan. Jag går ner till slipmaskinen och börjar framställningen. Har ni något emot om jag designar en egen variant, herr Q? Nej, naturligtvis inte. Bara ni har en hobby så. Hur skulle något sånt se ut? Som gör ett bra jobb snabbt och lätt och förstår våra instruktioner. En talopererad maskin är vad vi söker. En som aldrig tröttnar och kan jobba ett år. En talopererad maskin är vad vi söker. Som jag ska bygga. En duktig liten robot man kan se som sin vän. En dalopererad maskin som heter Tom. T-O-M. Ja! T-O-M. Och jag ska be att Berta hjälper mig med min konstruktion. Ja, jag är säker på att hon förstår min intention. Jag måste jobba riktigt fort för att få allting klart. Och när det väl är färdigt så blir det underbart. En dalopererad maskin
robot som jag ska bygga. En duktig liten robot man kan se som sin vän. En dalopererad maskin som heter Tom. T-O-M, det blir super. T-O-M, jag kan knappt vänta. Det sista pusslet, Roy. Okej, Ted. Redo. Är allt där, Roy? Allt är här. Vill du ha isär det sista, Fanny? Oj, ja, gärna! Härligt. Packa ner lådan så är vi klara. Bra gjort, Berta. Hej, Ted. Hej, Tulsa. Vad har du där? Jag undrar om Berta kan bygga det här. Oj, en robot? Vad ska du med en sån till, Tulsa? Herr Q har designat en målarmaskin. Men jag tyckte att en robot vore bättre eftersom den också kan göra en massa annat. Hjälpa mig att packa. Och mig att stapla. Ja, och den kunde hjälpa dig att städa, Roy. Bra, det skulle vara fint. Ja, då så. Få se vad Berta säger om det här. Herr Qs maskin tycks fungera perfekt. Lysande uppfinning, Herr Q. Hela fabriken kan målas om i ett nafs. Ja, det var inte min avsikt, direktör. Gupta, är du snäll och stänger av den innan den kommer till dörren, tack. Jag är glad att inte kunna göra det här. Jaha, något har fallerat. Ni får en grön dörr, fröken Knack. Jag vill inte ha en grön dörr. Jag öppnar dörren här, så har maskinen inget att måla. Hoppsa, stäng av maskinen, Gupta. Stäng av. Jag är inte glad att säga att det inte går här. Men eftersom den ena spaken har fastnat så följer jag upp den andra istället. Nej, gör inte det. Fungerar den här kul? Nere i maskinhallen är Berta just färdig med Tulsas robot. Ah, du kommer precis lagom, Tulsa. Var det så här du ville ha den? Precis som jag designade den, Ted. Vad ska den heta, Tulsa? Ja, eftersom man kan säga åt den vad den ska göra så kallar jag den Tom. T-O-M. Talopererad maskin. Hör du mig, Tom? Härligt! Bra gjort, Tulsa. Tror du att Tom kan avsluta målningen? Det tror jag, herr Vimmelman. Tom, är du snäll och målar väggarna i fröken Knacks kontor? Vilken användbar liten krabat. Kära gamla Berta, hon har gjort det igen.